YouTube! Välkommen tillbaka till Nuvudupin kanal. Det är Halloween och i dagens video så ska vi låtsas och ge bort godis i Fortnite. Vi kommer gömma oss, vi kommer stå framför alla och hoppas folk missar oss och sen ska vi döda dem och det blir svinkul. Gilla videon, prenumerera på din klockan, Kevster underspot creator, så kör vi rakt in i videon nu. All right, så att vi ska alltså ge ut Halloween-godis i Fortnite, eller vi ska låtsas vara statyer vid godis och hoppas att folk kommer fram och tar godiset och då ska vi döda dem. Om folk kommer på oss så kanske de låter oss vara om vi ger dem mer godis. Vi kommer landa, vi kommer låta lite vapen och sen ska vi försöka lura folk att vi är Halloween-godisnissar eller vad man ska kalla det. Det finns ju påskkärringar och det finns annat, men nu så ska vi hitta godis och vi ska fixa lite vapen. Och så ska vi ställa oss och hoppas på att folk går på att vi är props i Fortnite då. Och att de kommer fram och tar godiset som ligger framför oss. Vi gjorde detta för något år sedan. Jag minns inte om vi körde detta på Halloween då. Eller om vi körde det under påsken. Men det kan bli skitkul. Så kolla färdigt nu på hela videon. Jag ska landa, jag ska fixa vapen. Och jag vet exakt var Halloween-grejerna finns. Så att vi hoppas på att vi kan ta oss dit utan att dö. Och hinna gömma oss där alltså. Vänta, vi ska se. Jag behöver ett vapen bara. Åh, jag behöver ett vapen. Vänta, vi chansar. Jag behöver en shotgun. Åh, den där shotgunen kan göra ont. All right, nu drar vi upp till första stället där vi har Halloween-godis. Jag ska bara höja mitt ljud. Vi gör så här. Lägger vi det så. Och så drar vi in emot att vi vinkar. Kolla nu. All right, första försöket i YouTube. Det ligger godis framför oss och vi ska stå jämte våran polare här. Och vi ska vinka. Vi har två stycken olika emotes. Vi har den här som vinkar och så har vi Shaolin-munken också. Jag hörde någon skjuta nyss. Är de uppe där? De kommer ner snart kanske. Och det är en där borta. Och det är en där som skjuter. Kom igen. Det ligger godis till i det här allihopa. Kom. Den andra killen. Hoppas de går på att jag är en godiskille. Åh. Det är Nobil med så man kan inte bygga. Så att om någon blir träffad nu så måste jag fortsätta spraya. Ja då! Nej! Det tog inte tillräckligt mycket damage. Han sitter uppe i YouTube. Vi pushar vidare. Devil's Angel TT. All right, han dog i alla fall. Nu ska vi in till zonen och ställa oss på nästa ställe. Vi ska bara hämta godiset. Vi kör igen, han dödar sig igen. All right, vi testar tiltet igen alltså. Hinner vi bara hitta ett bra ställe där så, eller alltså, om vi hittar loot snabbt så kan vi nog fan döda några alltså. Det är Nobil med, jag måste tänka på det. Vi kan testa Bill med sen kanske. Jag vet inte vad som blir smidigast dock. De ser ju mitt skin nu, de som landar här, så någon kanske vet att det inte är jag så... Okej, försök nummer två. Ja då! Han var också sånt skinn, han dog instant. Ja då, så då. Okej, vi ska gå upp och ställa oss igen. Nice där! Han såg och tittade på mig. Jag måste fan ta med mig och gömma de här grejerna. All right, vi kör igen.
Jag åker med han. Men hoppa ut då. Hoppa ut. Men kom hit då. Det sprang ju förbi mig. Ja då YouTube. Han sprang förbi mig. Jävla sköning. Åh vad gött. All right, vi har skott nu. Ja då. Synd att jag inte hade bättre vapen och döda han tidigt där. All right, nu fick vi inte zonen. Nu ligger zonen i Rocky. Där finns det godis med dock. Undrar om vi ska dra det snabbt. Ja, det gör vi. Jag tror inte det kommer någon mer hit. All right, vi drar till Rocky. Oh, det var någon uppe. Han har RPG, den lilla jävlen. Han vet vilket skin jag har nu, så nu måste jag vara försiktig. Det ligger en launchpad där nere. Jag måste bort till Rocky snabbt, alltså vi får nog dra dit alltså. Kom igen, let's bounce och ställa oss på ett nytt ställe. Oh, det gick ju så jävla roligt. Om ni garvade så får ni tumma upp videon, det är viktigt. All right, vi simmar in. Det är bara 11 pers kvar. Oh, tänk så blir stormen på Rocky exakt alltså. Yikes man. Okej, okay, kom igen. Spring! Oh, det är en där. Ska se om jag hinner. Okej. Okay. De healar där två stycken. Vänta lite nu. Nu står vi bland godiset igen. Det är 8 pers kvar. Vi är i zonen allihopa. Kom igen. Det här känns inte optimalt att stå på alltså. Vi gör så här. Och vi fick inte zonen. Detta känns bättre. Jag står jämte påsk eller häxan. Oh, okej. Okay. Det ligger massa godis. Det är 7 personer kvar i YouTube. Kom igen nu. Oh. Kommer han komma hit tror ni? Han måste ju rota till zonen alltså. Där är han. Oh, nu kommer han. Nu kommer han. Han har ingen aning. Han har en aning med... Åh, oh, jag kommer facka han. Ja då. Han fattade att det var jag. Okej. Okej. 5 pers kvar. De hörde mig nog skjuta. Jag kan bli sniper i bakhuvudet nu. Undrar om det kommer någon storm, men ska en bit. Den till. Han har ingen aning. Han har ingen aning. Han kommer kanske RPG mig, vi ska se. Okej, 5 pers kvar. All right, vi ska se om det finns något ställe vi kan ställa oss på. Eller om vi bara ska vinna matchen. Och det är jättemycket krig där borta. Kanske. Spring. Jag kanske kan ställa mig. Det är ju Halloween trots allt. Spring. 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 Den buggar. Sprint. Den buggar. Det är någon där uppe. Fan, ska jag ställa mig? Han är uppe. Vänta. Jag kan inte ställa mig någonstans nu när det är skog. Vi ska se. Är någon där uppe? Där är en. Jag tror fan det är någon där uppe alltså. Vi hidrar. Oh, busken. Det är en där. Där är en. Oh. Jag sitter i busken med pumpa i vet. Har det gett? Kom igen YouTube. Han har ju sett mig. Han har ju sett mig, eller? Det är 3 pers kvar. Jag är i buske. Han har inte sett mig. Nej, gud. Oh my... Vad tror ni han satt? Åh, oh, ballongen. Vi kör igen. Oj, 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 oj. Aldrig att det här funkar. Han springer förbi mig.
Han sprang förbi mig. En i toan, en är uppe. Där kom han. Kolla på han. Kolla på han! Han har ingen aning. Kolla! Jag har ingen aning. Godiset ligger framför mig dock. Jag är shotgun. Nu kommer han. Jag har ingenting att döda han med. Om han skjuter mig, jag körd. Kolla! Han missar ju totalt. Nej, vilken liten fegis. Så är jag YouTube, let's go. Nu är han död, jävla grisen. Nu ska vi dra och gömma oss igen. All right. Sista chansen nu att försöka gömma oss. Jag vet inte fan om det kommer gå nu, men vi har fått riktigt bra plays när de inte sett oss. Alltså. Det finns något ställe här med såna grejer. Ah, det här känns risky alltså. En till. Okej, vi är inte i zonen. Fan också. YouTube, tyckte ni denna video var rolig? Tumma upp videon. Prenumerera på din klockan. Kevströms Sport Creator. Åh jävlar. Åh.